Jag heter Ola Wallin. Jag jobbar på Hälsnäs hotell och restaurang i Mölnlycke, strax utanför Göteborg. Jag är en av finalisterna i årets kock 2022. Mitt matintresse började nog egentligen med att pappa stod mycket vid spisen hemma och lagade mat. Mina föräldrar såg att jag hade en liten fallenhet för det här jobbet, det här yrket liksom. Jag tycker att det här är världens bästa jobb. Jag tycker om båtar väldigt mycket, det gör jag alltså. Jag har ett båtintresse. Kontrasterna från det hektiska restaurangköket till en lugn tur på sjön är stora, men också väldigt härliga. När man äter det som jag har lagat så ska man förstå vad det är man äter. Att vinna årets kock skulle betyda för mig att jag är liksom klar med en grej som har stört mig så många år nu. I år är det mitt år. Jag känner det i hela kroppen. Jag kommer inte komma tvåa igen och det har jag bestämt mig för sedan länge liksom.